Ja, hej allihopa. Den här gången så tittar vi på Takaras egna Transformers Mega SCF Optimus Prime eller Cybertron Commander Convoy. Precis som Revoltech så heter den också Cybertron Commander Convoy. Ni må nog tro att det här är en knockoff-produkt utav Revoltech, men det är det inte, utan det ni ser här är faktiskt föregångaren till Revoltech. Ni ser det samma. Det här, Revoltech Cybertron Commander Convoy, eftersom att det är Japan, där kallar de inte han för Optimus Prime, utan där heter han nämligen Convoy. Och här står det, om det nu syns någonting. Ja. Skulptor, Yakushima, Katsunia, eller vad det nu står. Jag kan inte uttala japanska. Non-to-scale figure by Kaioi. Och ni känner ju till det med revolver jointen och allt sånt. Gott i gott. Och ni minns ju vad han kom med. Matrixen, geväret och ja. Lite extra händer. Så, här har vi då den gamla nya gamla versionen. Som jag hade svårt att uttala förut. Jag trodde den bara heter FCF, men det gör den inte, utan den heter Mega FCF. Här står det Cybertron Commander. Och här står det Takara. Så det är en riktig Takara-pjäs. Och där har ni hans ansikte. Och The Transformers. Och han kommer med sitt gevär, extra händer och en Megatron-pistol faktiskt. Och här, om det nu syns, där ser ni att det står Mega FCF, Super Collection Figure, Super Poseable Full Paint. Och sen är det varning, choking här, så att man inte ska ge det till barn under 6 år. För att de lätt kan tugga på det. Freedom is the right to all sentient beings. Alltså, friheterna är rätten till alla varelser. En av Optimus Primes klassiska uttalanden. Och här har ni då en hemsida. Jag vet inte om den är fortfarande aktiv. Men takaratoys.com, JPA, TF, index, HTML. Och där står det Super Collection Figure. Och här har ni baksidan. Mycket mer intressantare baksida måste jag säga än vad det var på Revoltech. Så det är nästan som en nedgradering. Alltså från det här till det där. Men det här var ju en Super Collection Figure, så jag antar att det ska vara så här då. Ju mindre vanligare de är, desto mer attraktivare är de väl, antar jag. De visar här att han faktiskt kommer med en Matrix, men jag har då inte hittat någon än heller yxan. Utan istället tar jag den där Megatron-pistolen ni ser här. Men jag tror det kan vara den stridsskadade versionen eller den så kallade Amerika-versionen som kommer med just yxan och matrixen. För att här ser man att det står with the Megatron rifle, alltså med Megatron-geväret. Och här ser man with the Matrix and the Laser Axe. Så det finns två versioner alltså. Så om ni har fått den här och det inte kommer med någon nyx eller matrix, så tror inte att den är inkomplett, utan det är bara att ni har fått den andra versionen utav den. Och här står det också igen, the truth is right to all sentient beings. Och här står det med liten text, Metallic Japan 3. För det jag gillar med den här versionen som den andra versionen inte har, jag tror den heter Battle Damage Optimus Prime, jag är inte säker, är att den här har metallic färg här och här. Vilket är väldigt tjusigt. En grej jag gillar Japan för. De lägger lite mer tid på sina figurer. Sen också, om ni kanske ser det, så har vi arken i bakgrunden där. På den där hade vi bara svart. Medan på den här har vi Autobot-arken. Och så där ser kartongen ut. Väldigt tjusigt. Riktigt sån där samlarobjekt kan man säga. Och här har vi då arken. Perfekt diorama. Man kan verkligen bluffa och få det se ut som att den vore tredimensionell. Det gäller bara att
vrida upp de här grejerna så här. Ja, jag antar att ni har fått en god titt på det. Då ska vi se. Och här har vi själva figuren då. Så, här har ni hans gevär. Jag tror inte handen går att lossa. Nej, den går inte att lossa från geväret handen. Här har ni hans extra händer, hans vanliga knoghänder och Megatron-geväret. Eller själva Megatron själv är det ju, men ni fattar. Och här har ni han då. Han har guldfärgade ögon. Här har Autobot-symbolen. Händerna sticker dock ut en liten bit. Och ja, det är väl det. För att gå in på hans rörelseschema. Vi har att armarna kan gå så här. Vad heter det? Sidvägs, säger vi. Han kan röra dem uppåt, han kan röra dem bakåt. Han kan röra dem ett helt varv så. Han kan röra dem utåt förstås. Och han kan röra dem inåt. För själva den här också på en led. Så att det är mycket rörelse i den här figuren. Och det är samma här. Det är bara att upprepa samma sak. Ni såg huvudet är segt men går visst att röra på. Och han har ingenting i midjan. Där failar han. Han kan röra benen framåt. Han kan knäböja, klart han kan. Och han kan röra dem utåt en bit i alla fall. Inåt, utåt, sidvägs lite grann. Han har ingen fotrörelse utan foten sitter fast med resten av kroppen. Och om ni nu har missat någon detalj så får jag försöka visa den. Här har ni den där underbara glitterfärgen som verkligen behöver närmare inspektion. Och här har vi märkningen då. Jag vet inte om det där går att se. Takara Kina 2002 är den här gjord. Jo, där ser ni det. Så, ja, det är väl egentligen det. Då ska vi väl kanske gå in på hans tillbehör då. De var väl svåra att se där i lådan. Jag tror vi börjar med den ena handen först. Här har vi den. De flesta andra händer tillhör höger sida. Men den här är den enda man kan byta ut till vänster. Här har vi andra höger handen. Vi kan ju bara demonstrera. Den här har jag inte tryckt in så hårt. Den sitter på någon form av, ja, ni ser, plug-in-grej. Och där har ni hålet. Så då kan man stoppa in den här handen. Sådär. Sen så kommer han också med Megatron förstås. Så jag antar att ni vill ha en titt på han. Och nej, man kan inte plocka isär den här Megatron-versionen. Det är inte som på Revoltech Starscream om ni minns där man kunde plocka isär den. Utan här sitter den ihop i ett stycke. Vilket kan vara skönt faktiskt. För det finns ingen vits att plocka isär den. Och den går inte att lossa. Vissa ser det som en nedgradering, men jag ser det som en uppgradering eftersom att det bara var irriterande när den gick sönder hela tiden. Och så där ser den ut med hand då. Fränt va? Och här har vi han med sin som kallade Optimus Prime Blaster. Vad den nu heter igen. Hjälp. Jag har kunnat namnet på den här. Jag tror den heter Photon Blaster. Men jag är inte säker. Ni får väl tillrättavisa mig om jag har glömt på namnet på Optimus Primes gevär. Och ja, hans andra hand lossnar lika lätt. Och där har ni den. Så då ska vi bara ställa upp den.
skjuta de gamla grejerna åt sidan. Och så tar vi en titt på Revoltech. Nu undrar ni väl, varför gör jag det då? Varför går jag inte bara vidare och avslutar recensionen? Jo, det är för att jag nämligen fått en fråga om att jämföra den här gamla versionen med den nya versionen Revoltech. För att visa dens fel och brister. Ja, till att börja med, när du öppnar förpackningen på den nya versionen. Ny och ny, men ni fattar, okej? Så det enda tillbehör ni hittar här liggandes är ju hans så kallade gevär och han själv. Resten av tillbehören ligger nämligen under till i en påse. Och de har en tendens att falla ur. Tyvärr. Så, vad får man då för tillbehör med den nya versionen? Du får matrixen. Du får en pekande finger. Du får en annan pekande finger och du får hans så kallade pistolhållarfinger. Sen får du förstås geväret. Om ni minns hade den ett handtag som hade tendens att lossna. Ja. Och den här skjutarhanden är förresten standard. Alltså det är typ samma hand på alla Revoltech Transformers. Jag tror till och med Megatron har exakt samma hand fast den är svart. Komiskt. Faktiskt. Och här har vi då Optimus Prime själv. Ja, det är väl inte rättvist att göra en recension på den här, på den där, utan att gå igenom den här rörelse. Den kan snurra på huvudet ett helt varv runt. Det går väldigt segt. Eller, ja, det går, men det går segt som sagt. Han kan tilta på huvudet neråt. Han kan höja på det, fast den har en tendens att lossna. Han kan böja på benen, han kan böja dem utåt, han kan få till riktigt ordentliga karatekickar. Han kan tilta på fötterna. Han kan snurra på midjan. Han kan böja på midjan. Han kan böja den uppåt. Han kan böja på armarna som sagt, han kan snurra dem utåt. Tyvärr ingen armrörelse där. Han kan inte som fälla ner armarna. Han kan göra kommunikatorn, men det blir väldigt svårt på grund av att det saknas en revolver joint just där. Just en av de armställen det behövs mest på. Sen här på grund av den udda design gör att han är också lite hindrad där. De låser sig oftast utåt. Det är svårt att få dem i någon form av mellanläge. Men just den här biten tror jag faktiskt är värre då. De där har en tendens att lossna efter man har hållit på med den här en stund. Men så kan det vara. Revolverjointen ger ju som sagt mera rörelse. Och det är också en väldigt lyxig färg på den här. Den här är faktiskt inte så här ljusblå som ni ser i kameran, utan den här färgen är faktiskt mera lilaaktig. Alltså en lilaaktig blå måste jag säga. Jag vet inte varför den ser ut att vara ljusblå i kameran, men ignorera kameran och fantisera att det ni ser på är faktiskt lila. Eller någon form av lila blå. Sen mycket mer mörkare färg har de valt till just den här versionen. Och gällande att låsa händerna så är det faktiskt en pina. Om ni ska försöka få loss en hand här så kan det nästan till slut med att ni måste plocka loss armen och peta ut handen inifrån. Men det går inte på de här eftersom att de är limmade. Där. Alltså själva peggen. Och det kan vara onödigt att paja figuren bara för att få lös handen. Så det ni kan göra är att försiktigt med någon form av trasa eller liknande. För att, bara för att ni ska få grepp om handen. Hålla på. Ignorera kartongen. Hålla på att vrida så här tills den kommer lös. Den sitter väldigt hårt den här. Och det är väldigt lätt att skrapa sönder färgerna på de här Revoltech-figurerna. Måste jag säga. Men då kan ni göra som så, att ni tar tag i en hand. Vi tar nu vapenhanden. Och skruvar ni fast den så. Och ni skruvar fast vapnet så där. Och så där ser den ut då. Vapnet ser väl lite guppig ut måste jag säga. Och där har ni dem. Han kan förstås också hålla i sin matrix, men jag vet inte. Är det nödvändigt verkligen att han ska hålla i den? Borde inte den vara i hans magkorg mera? Men här har ni då de två. Så
vilken av de här två figurerna är det bättre kortet? Är det någon som är bättre än den andra eller så? Jag menar, ni ser ju vilka brister och fördelar den har. Så, vilken av de här figurerna är bättre? Är det Optimus Prime här eller Optimus Prime där? Gammal eller ny? Ja, jag måste nästan säga att deras fördelar och nackdelar tar ut varandra. För att om ni tittar så här så ser ni att vapnet på det gamla är mera generation rätt. Så att det är plus för vapnet, där har vi en poäng till han. Gällande färgen så är jag lite mer förtjust i den färgen. Så utseendet vinner han på. Rörelsemönstret vinner den här lite mer på. Då den här har lite mindre rörelse än vad den här har. Den här är också förhindrad och den här har lite mer rörelse här upp till. Men den här har mer rörelse där ner till. Så det är faktiskt svårt att säga vem som skulle kunna vinna den här duellen. Som det jag hittills har sagt så är det ganska likt. Men jag måste nästan säga att poängen går till den gamla versionen. Då dels den är förpackad mycket bättre än den gamla versionen. Du har bättre upplagt av tillbehören. Tillbehören ligger upp till i själva lådan. Så här. Allting ligger där. Istället för som på den gamla. Där endast geväret ligger upp till och allting annat ligger i botten. Och har en tendens att falla ur. Plus att kartongen är mycket bättre detaljerad. Så plus till den gamla. Men om ni nu inte får tag i den gamla som är väldigt svår att få tag i. Så köp då den nya. Hur som helst, det här är Simborn som önskar er en god jul. Och tack för att ni tittade. Hej då. Åh, jag visste ja. Jag hade nästan glömt bort två saker. Ett, varför tog jag inte med Action Master Optimus Prime i den här jämförelseretensionen? Tja, ett, den är från 80-talet, eller 1990. Ni vet, 90-talets början. Och vilket som, jag tycker inte den går att räkna in här. Dels för att den är för gammal. Dels för att den har bara rörelse i benen i princip. Jag menar, armarna bara går bara uppåt och neråt så det känns inte som någonting att prata om. Och ja, hur det kan röra sig. Men det är för simplistiskt för att jag ska kunna räkna med den. Och det jag också glömde är att berätta när den här är gjort. Den här är nämligen gjort 2006. Så Revoltech kom 2006. Och Mega FCF, den här alltså, den kom 2002. Och ett enkelt sätt att veta när Mega FCF kom, som det inte finns så många utav, är att man kan se att det finns en hel del Armada-figurer nämligen. Inga Energon vad jag vet. Det finns ju mindre statyer av Energon-figurerna, men strunt samma. Men det finns väldigt, väldigt, väldigt mycket Armada. Det finns Armada Megatron, det finns Armada Cyclones och det finns Armada Optimus Prime i sitt så kallade Super Mode. Och det finns ju förstås Starscream, Rodimus och Megatron i två versioner gällande generation 1. Annars, förutom det, så tror jag inte det finns så många. Jag skulle kunna ta en separat video och prata om andra versioner om den. För just nu känner jag att jag måste avsluta för att kunna hinna med eventuellt nästa video.